Det önskar sig Charlotte Perrelli i 50-årspresent. Detaljerna om lyxfesten, har ångest. För ett år sedan flyttade Charlotte Perrelli och familjen till varma och soliga Marbella. Det är också i den nya lyxvillan som schlagerdrottning ska fira 50-årsfyllda. Vad mer kan man egentligen önska sig? Charlotte Perrelli, som fyller 50 år den 7 oktober, har varit gift med Anders Jensen, 47, i 9 år och tillsammans har de fått sönerna Adrian, 11, och Alvin, 5. För ett år sedan valde familjen att lämna Sverige och istället göra som bland andra Pernilla Wahlgren, Linda Bengtzing och Bingo Rimmer tidigare har gjort, köpa hus på den spanska solkusten och bo in sig i lyxiga Marbella. Även om flytten var ett beslut som hela familjen var en del av, så var planen hela tiden att Anders skulle tillbringa mycket tid i Sverige. Jag kommer att fördela min tid mellan Sverige och Spanien eftersom Isabella fortfarande går i skolan här, skrev Anders i ett meddelande till Hänt. Då fyller Charlotte Perrelli 50 år, detaljerna om lyxfesten. På måndag fyller Charlotte 50 år och det kommer såklart att firas med pompa och ståt. I en intervju med Expressen berättar Charlotte om minglet, middagen, festen och underhållningen. Festen kommer att hållas utomhus i villans trädgård, som ligger i exklusiva området La Sagolieta uppe i bergen ovanför Marbella. Festen är privat men Charlotte har valt att dela vissa bilder och detaljer från det kommande firandet som hon började att planera för bara några veckor sedan. Bland annat berättar hon att 120 gäster kommer att dyka upp för att fira henne och att den större delen av de inbjudna består av familj, vänner och människor som Charlotte har kommit nära genom sitt yrke. Carola Häggqvist, 58, är en av alla som kommer, samtidigt som vännen Jill Jonsson inte kan närvara på grund av en spelning som krockar. Vi har flugit in ett band från Sverige så det kommer bli ett superparty, säger Charlotte till tidningen.